sommarpratarna. Vilka kommer sommarprata i år? Listan släpps först om 2 veckor, men jag har mina känslor om vilka som kommer att prata. Det är jag som är Lennart, yrkereporter. Jag nosar upp aktuella händelser innan de ens har inträffat. Jag brinner för sannolikhetslära, odds och förväntningar. Jag ger mig inte förrän alla förutsättningar är blottlagda. Ja, hallå. Lennart, undersökande reporter. Vad kan jag för dig? Jo, du ska ju sommarprata. Nej, då har du nog fått fel. Jag har däremot sommarpratat, men jag ska inte sommarprata i sommar, vad jag vet. Ja. Tack så mycket. Ja. Hej då. Ja. Vad ska man säga? Ska du sommarprata i år? Skulle jag göra det så skulle jag inte kunna säga det. Det hoppas jag att du förstår. Hur reagerade du när du fick besked att du skulle det? Det är Peter Sättman. Vad bra. Dina låtar i sommarpratan. Har du dem? Om jag har dem? Ja. Om du skulle sommarprata, vad skulle du prata? Alltså jag kan ju inte, det är ju bara spekulationer, eller hur? Nej, men det har nog blivit något fel. Jag ska inte sommarprata. Hej. Hej. Ja, Peter Sättman, om han skulle sommarprata eller inte. Jag tror att oddsen är ganska höga. Det var vi det kan, här du skulle vi kan fråga. Gå med dig. Ska du tillbaka till kontoret? Ja, nu tänkte jag. Vi hänger på. Det här är Gry. Det är Lennart här, Sveriges Radio. Kunde vi spela in på onsdag ditt sommarprat istället för på torsdagen? Visst vadå? Vad är chanserna, tror du, för att du ska sommarprata? Lägg ner, det spelar väl ingen roll. Oddsen, vad tror du oddsen? Följa med. Jag går in nu. Ja, men du ska väl sommarprata? Nej. Nej, Gry, du måste ha fått någonting. Hur stora tror du oddsen är att... Så kan du ju höra av och berätta vad det är vi ska prata om innan du... Och jag kan inte säga någonting. Pontus Gårdinge då? Det har ingen aning om. Det vore väl i och för sig trevligt, men det borde väl du veta. Jag kan inte. Okej, spela högt. En lång karriär i yrket säger mig att så där upprörd, det blir man bara om man har någonting att dölja. I nästa avsnitt kommer vi få reda på exakt hur höga oddsen är på att Victoria och Daniel kommer få barn under 2010. Det är nog tyvärr inte möjligt, hon är inte hemma idag.